Tjena! Tjena, fan. Tack för senast. Tack detsamma, det var så jäkla trevligt. Ja, väldigt fint. Alltså Ebba, hon älskar er dessert. Jaha, vad kul. Supergott. Och hon vill lära sig receptet, ni måste skicka över det. Ja, ja, absolut, det fixar vi. Det fixar vi. Bra. Vi skulle jättegärna vilja komma över till er också någon gång. Ja, men det är ju självklart att ni måste göra det. Ja. Vi har byggt en ny terrass också där. Jaha, vad roligt. Ja, superfint. Man kan sitta där hela kvällen och njuta. Ja, men du, det måste vi boka in. Absolut. Härligt. Det gör vi. Men den här lilla kravaten då? Vad i helvete? Ah!